Jag Victoria's Secret spray Atikon. Som det luktar helvete till och svarta mig. Jag kan flutcha. Hej dit. Det är så för jag visar dig om hur jag har just detta lutcha. Jag har sett mig på det och hona och just mig hur man en highlight glittern till hur en sommar hur amsla och visst det Jana Vilja festival och Jana Vilja pröva lutcha ska det jag synte mig upp en bär mascara så är bara att hitta vi. Det börjar vi att fukta hona. Men hur är så dejliga smoothie där räcker anligt. Det är rätt anligt. Ja. Och det är just det jag har checkväxter eller näka. Faktiskt i bröd är det så som jag viskar har också men fan det kvar det så. Men fuktar vi alltid med hur börjar vi och till exempel för att så man till det har varit lite torr och allt det till det har gått och fuktar var runt där så faktiskt då. Så man smooth. Så visar produkterna. Ja. Så får jag prima. Och jag brukar Milani Prime Perfection. Det här är hur man alltså fuktgivande och porminimerande så att gör att porerna så blir mindre ut. Och det är nämligen inte en matte primer. Så det är alltså Rikas inte. Men arbetar i hona. Väl och ringa. Okej, nu är det kontrat. Så, ja. Kan man slökna så, men det som du såg så kanske inte för lägga produkter. Jag ser inte. Så vi får lycka att blenda. Det är som bättre ut. Alltså inne. Så där är min beauty blender som är som man en fuktig. Och sen det vi får blenda. Inte det är ordentligt för naturligt. Jag vill inte ha en sharp, alltså en kraftiga, eller vad säger man? Ja, så jag vill inte ha stor kontrast i mitten. Det är bara mer för att göra det sån lite en glöd ut i synen med anledning av det är inte i kontoret eller något. Det är bara simpelt för att simpelt en där för att få sin glöd. Eisen är en on the go buss till att kontoret vid. Det är en on från Real Techniques och här är ett sculpting brush. Hon är Eisen, hon är bara mer kompakt och som du så just för en så vilket bättre. Hon är mega läcker Eisen till att se man. Jag ser att det skuggar och så här. Anlite som så vitt känns som kontur den nästan. Ja. Det som du så just så har vi inte gjort några skarpa linjer eller några sort alltså släppa bara sånt den därför får sin farbe och så just det. Helt ut. Så nu då blir det lite svart kanske här. Så gott. Så lukar en affär lukar bara blenda väl igen och tomater. Så för att sätta i puter och ta emot alldeles Jonas kött och annars svärta att bort. Ja, det som är så gärna till det här ett läst puter loose powder från Makeup Store och heter det färdig med milk. Det är som vi beautyblendar någon, just sitta och håndna. Och så går det av i beautyblendar. Så den bara truscher då och det heter en av vi heter det som vi som kallar bäka som är sen just några för videon och till några vi kroppstemperaturen arbetar så att puter som man fäster sig fastare till hona. Och för att vara helt ärlig så har vi verkligen lagt mest till mun. Ta i gerigheten i mun och se bäst sätta i puter. Men det bär sig alltid jag tål till det. Då skiljer jag så väl för att köra. Det är besökare. Det är sin mail. Och en litet tipp faktiskt. Jag vet väl inte alltid gör det om det glömmer det. Ett gott tipp är faktiskt att ta du körer läst puder och anlite eller under ena att arbeta emot den naturliga strikon här som det kommer upp. Jag ser att ta i två kvar puder under
I duschar det är sån där som smäller framgång men tar du kör puder utifrån så motarbetar du linjen att säga att du kör inte oj direkt oj linjen som hvis du kör där helt inför en gång och så ut så kör du det direkt ner i linjen vad ska man veta att du motarbetar faktiskt stricknon eller alltså ett rocknon eller det kanske är rocken men ta bara lite. Okej, så jag menar att jag sitter så för jag lukar så kör runt om anledda. Men okej. Så brukar jag mina så heter det nu. Det är inte någon. Okej, det är powder booster också eller powder boost. Ja. Nu har vi så kort allt pulver. Det som är så för att göra det är att jag är färdig att sätta jag fokuserar mer på highlight och inte snäck av bronzerna och kontor. Och det är faktiskt det man kallar en metod som heter strobing. Och det är bara att jag gärna vill ha en mer glittrande look och det är därför jag faktiskt brukar en highlighter. För att pröva han och veta hur han lyckas. Och det är till att han ser ut att socka. Wow, han ser ut att socka mig. Han kommer! Han kommer! Så borde vad gör han? Ja, jag kvar då ballerina med mig nästan för att få det. Alltså, tar du näka? Nej. Det är absolut inte. Någonting. Och inte är just näkna hela det. Aj! Hallå? Hallå? Hej! Hej! Jag ska picka sen det. Hej! Och det bäddar jag som champagne. Jag har bara så ljusare är gott. Hela det. Men okej, det är gott nog att köra. Oh, hey, I can see you a little bit. Ja, nu får jag så ge mer highlight och nu får jag in till. Kolla det, så inte lollipops det är Perles Patricias Defined Illuminating Pearls. Det här är faktiskt en också kallt highlighter. Här är det så. Det är faktiskt såna kulor, tjocka farbror i kvita kulor och så en med mittfarva och så en ljusare. Hej, kan se då? Jag kan se då? Nej, så vill säga. Ja, hej. Ja, det som är så för det är för över till Lollipops Illuminating Pearls. Och det här är faktiskt som så säga laserpärlor som är här. Wow! Ja, ända du. Här är det ljusare pärlor och här är det såna mittfarva här. Och här är det kvita pärlor. Och vi har visat det liksom tatt och på. Det är en så kallt highlighter emot till hinner som jag har haft. Jag vet inte om man ser det så. Eller nej, jag tror på det bara. Fuck that shit. Så jag så och frätta. Så kan jag bara inte just ner och ska jag om man efter. Och jag kör det highlightaren som jag har sagt i videon alla stannar att jag höjer punkten i anledningen. Här som solen är skutt av. Och det är att jag ska bara någon. Jag kör det i en sån C-form här och runt. Här och runt. Och det är simpelthen som man vill jag säger skutta så ner här så först man ordlar pena för. Så den runt. Och så har man in med. Och allt är ett bland av highlights så. Så drar jag ögonen. Så tar man mest bra. Syns ut all around under som man. Nej. Jag knappt det. Så färdig över till den största highlightaren och hästen här är från MAC som heter Soft and Gentle. Soft and Gentle, det känner man sist. Det är bäst vid. Det här är mer som en god rosa färg över highlightaren och han tycker att det är om han har. Och jag har en highlighter då. Och kör jag efter samma ställen. Det är höj. Så jag använder någon. Och bam. Och bara nu. Så drar jag här. Nu ser vi ut som en svart ägg kan jag säga. Det är highlight här. Så svart i bra ut. Så.
Så, nu har jag kusit kort. Jag vill läsa highlighter och jag vet inte om man säger det så väl. Men det är en fucking disco-bob nu måste jag säga. I am a disco-bob. Du säger det, highlighter. Ja, jag ser det. Just a little bit. Och för jag gör det inte mer intensivt om lösningen bara lyckas så tar vi. Där kör det. Helt nya sig. Ja. Woo! Okej, det kan vi göra. Så nu tar vi lycka in vid en arbus, en också fluffy bus. Och nu ska jag tänka på det så mycket faktiskt. Så får jag bara lycka in vid en jag har det bronsfarg vi tänker mittast, det är något så brådkläder. Bara lycka in. Och det är som sagt inte några konturing direkta in i ett som cheekbone som jag nämnde för. Simpelthen bara farve all around. Stått till sig det skulle vara naturligt look, eller förver fötter vi glimmer att den i grunden. Så blir det inte lika bra. Nej, så vi droppar bara naturligt. Så kör så. Oh well. Life doesn't always go as planned. Va? Okej, här är det. Eller? Och vi var med och bara för att prata på min telefon. Ja. Som det ser ut så har vi inte så rävliga kontor direkt. Och alltid är det som det är inte ljusare än dessa farberna själva som är som bländade ut. Och det är SPB Miskon eller en bronsare farbe. Det gör jag har lite halspalett från Nixviter. Som är simpelthen det här är faktiskt just på tror jag. Ja, nu ser det som ut. Jag check. Oh my god. Frozen Daiquiri och så har vi Microshadow. Det är faktiskt en extra switch som är Ruby. Men om du ser moden så är Frozen Daiquiri väl rejare än Ruby från Makeup Store. Men if I in med Ruby så är det inte mer korallfärger. Så ser man det. Peach. Peach färskfärger. Och därför är det bara lika äpplena. Ja. Kinnäbeln kan man se det. Så vet. Och vi blir just med check. Det kommer vara kanske mycket ovanna. Jag är helt jävligt svart i sitt land. Vad är det? Ja. Det går mycket. Okej, vi tar en paus om alla får luft. Fuck. Shit, det är hårt. Okej, det får vi. Så heter det så det ändliga lutje. Jag vet att det är så pen. Nej, va? Så jag hoppas det är tomt idag. Jag hoppas att jag vill lite vid nästa månad där. Och se mig fråga att jag vill så just skriva till min in this description box below. Skriva till min privat äntligen ett till rättna och se vad jag vill så just så ska jag nog tagga det eller huska att skriva. See you later.